Hej, jag heter Lars Kry. Jag är vd på Nexer Group och bor i Kinna, en liten ort utanför Göteborg. Så där bor jag med min fru och mina 4 grabbar. En katt och 4, snart 5 hästar. Jag skulle beskriva mig själv som en tävlingsorienterad, målinriktad, driven person som har nära till skratt, väldigt hög energinivå, hatar att förlora. Jag tycker det är jättekul med det mesta här i livet, inte minst att jobba, så jag tillbringar mycket tid på jobbet. Men har också en massa andra intressen, så att ja, lite svårt att sitta still skulle man nog också säga. Jag brinner för att göra skillnad. En insikt som har kommit till mig sedan men kanske 10-12 år någonstans. Jag var nog tidigare i min tidiga karriär ganska målinriktad på att göra karriär och bli chef och driva stora bolag och starta massa bolag och sådär. Men kommit fram till de senaste åren att, och det kanske hänger samman med det, men att verkligen göra skillnad i människors liv, i det stora, att faktiskt bidra till ett bättre samhälle och göra skillnad för våra kunder inte minst. Mitt första chefsjobb var på Telia, eller snarare på ett bolag inom Telia-koncernen som heter Din Del. Säkert ganska okänt bland dagens ungdomar, men på den tiden man hade tryckta telefonkataloger. Så då sålde vi annonser i de här telefonkatalogerna. Det var samma som Gula sidorna kan man säga, kanske lite mer känt. Så där jobbade jag som säljare i 9 månader, gick lysande, och sen fick jag ett första egentligen chefsförfrågan då när jag var 21 eller strax därefter kanske 22 år. Och sen dess har jag varit chef, så det blir väl snart 32 år. Efter ungefär 8 år på Telia, en spännande karriär på många sätt och vis. Jag fick en fantastisk utbildning och gjorde många olika saker i Telia-koncernen. Så fick jag nys om, jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg hur det var. Men jag såg någonstans i alla fall att man sökte folk för att öppna ett kontor inom Manpower-koncernen i Borås. Och jag bodde då ganska nära, även vid den tiden där, och träffade ett antal fantastiskt engagerade människor. Så att, ska jag vara ärlig och svara på varför jag hoppade på det, så var det för de människor jag träffade där. Så många av dem umgås jag faktiskt fortfarande med idag, och som faktiskt gjorde att jag valde att hoppa på det. Och jag är nog en sån person som älskar människor och får energi av andra, så att det fick mig att göra det. Ett fantastiskt spännande år jag fick på Manpower. På Manpower var jag i 8 år. Och gjorde massa olika spännande saker där. Jag startade upp väldigt många kontor runt om i Sverige. Jag avslutade karriären där som operativ direktör för hela Manpower i Sverige. Vi var ungefär 4 miljarder i omsättning, någonting sånt där. Men sen har jag startat upp Manpower i Baltikum och jobbat i Finland och i England. Så att det var kul att få jobba i en internationell koncern. På Proffice var jag sen efter Manpower. Då var jag även där faktiskt i 8 år. Och började som Sverige-vd i ett antal år. Det var ett noterat bolag på Stockholmsbörsen och drev upp Sverige. Och sen efter några år så gick jag över och blev koncernchef för hela Norden. Så då drev vi ungefär 10 000 anställda i Norden om andra ord. Och jobbade med det fram till att vi egentligen sålde det bolaget sen till Randstad, en av världens största bolag eller världens största arbetsgivare i alla kategorier. På Sigma IT hamnade jag genom att jag lärde känna Dan Olofsson genom en stiftelse som heter Uppstart Malmö. Där han kom till mitt kontor en gång för många år sedan när jag jobbade på Proffice som koncernchef där, så frågade han om jag var intresserad av att sitta i styrelsen. Stiftelsen handlar om att sätta ungdomar i de utsatta områdena in i arbetslivet och behövde min kompetens in i styrelsen, så att sagt och gjort, jag tackade ja till det och satt där i ganska många år och lärde känna Dan på det sättet. Och då började de diskussionerna lite under den här resan. Vi hade även lite andra intressen gemensamt. Och så ställde han en fråga till mig, eller vi resonerade oss fram till att det fanns en öppning på Sigma IT. Och sagt och gjort, vi hittade en lösning som passade mig där. Det behövdes ett chefsbyte och jag gick in då för ungefär 8 år sedan. Jag ser på mitt ledarskap, som jag för övrigt haft oerhört många år, som ni förstår kanske, att fundera över. Man kan säga mycket om det, jag kan prata jättelänge om det. Men jag skulle vilja sammanfatta det egentligen med 3 begrepp. En kall hjärna, ett fast handslag och ett varmt hjärta. Och om vi börjar med den kalla hjärnan, så krävs det såklart att du tänker efter och är analytisk i din läggning av förmåga att liksom överblicka konsekvenser av ditt beslut. Men det behövs också ett fast handslag för att visa riktning, hålla vad man lovar och stå stadigt när det blåser. Men ingenting av det blir ju bra om man inte har ett varmt hjärta. För någonstans handlar ju ledarskap för mig och tror jag förhoppningsvis för alla om att leda människor.
självklart leda businessen men också leda människor och få det bästa ut av alla. Och då behövs det ett genuint intresse, inget påmålat falskt där jag tycker att det är kul att jobba med människor, utan ett genuint intresse i andra människor, och det tycker jag att jag har. Så det varma hjärtat måste finnas där. Och en kombination av de här tre, för mig är det gestaltar inte bara ett bra utan ett fantastiskt ledarskap. Nexer föddes genom en idé som jag och Dan började prata om, faktiskt inte långt innan vi etablerade Nexer. Jag skulle säga att det kanske var ett halvår eller 8 månader tror jag det var, för att vara exakt. Så snabbt går det i våran grupp. När vi resonerade lite grann kring möjligheten att faktiskt skapa någonting nytt som förflyttade det som var Sigma IT in i vad vi kallar för framtidens techbolag. Och då var vi ganska snabba under hösten där och mejsla fram hur det skulle funka, hur skulle delningen gå till och hur skulle vi jobba med gemensamma kunder och sådär. Men det gick väldigt smidigt måste jag säga. Så att vi jobbade med det under några månader, vi informerade gänget internt och tog med oss personalen på resan och jobbade med namntävling och annat, och sen rätt vad det var så satt vi där med ett fantastiskt varumärke. Så att drivkraften var ju att skapa ännu mer tillväxt i hela gruppen så att säga. Och då kom vi fram till att det kan vara en bra idé att göra det med ytterligare ett varumärke. Och det har vi verkligen inte ångrat, vare sig huvudägaren eller för min del min egen organisation eller jag själv. För att bygga bolag och driva affärer så krävs det ju många saker. Ett genuint intresse i att göra skillnad för kunden skulle jag säga, där allting börjar. Att titta på vilket värde, alltså business är ju någonstans ett värde du skapar för någon annan som någon annan är beredd att betala för. Och visst, du kan ju hitta på massa spännande marketinggrejer och sådär, men i det än så handlar det om att skapa värde för kunden. Så där börjar ju alltid resan. Finns det något tomrum på marknaden eller kan vi göra någonting ännu bättre? Så du måste brinna för det, att få nöjda kunder och skapa det här värdet hela tiden. Sen så, det är klart det krävs sälj. Du måste liksom ha förmågan och viljan att göra affärer, att inte bara sitta på kontoret utan verkligen driva in businessen. Och sen så jag nämnde under ledarskapet, att kunna attrahera människor så att du liksom kan skala businessen. Och då handlar det om att bli en attraktiv arbetsgivare och där skapa det engagemanget som skapar nya affärer och nya values och sådär för våra kunder. Så det är väl några av de delarna. Uthållighet skulle jag säga, ytterligare en del. Vilket jag tycker det är väl något som sticker ut i Nexer Group och hela Danir Group skulle jag säga, så är det uthålligheten, att vi är långsiktiga i allt vi gör. Det innebär att de besluten vi tar är inte bara för nästa vecka, nästa månad, nästa kvartal, utan det är långsiktig verkan vi är ute efter, och det har ju visat sig vara väldigt framgångsrikt. Jag tycker egentligen inte det finns något negativt i att vara framgångsrik eller driva bolag. Jag tycker snarare tvärtom. Om man tittar på i samhället i stort idag så får ju företag, vilket jag tycker är väldigt positivt, en allt viktigare del att forma samhället. Tidigare var det kanske, åtminstone i Sverige, mer någonting som man lät skattesedeln få på något sätt göra. Så vi betalade för politiker och tjänstemän att driva de här frågorna, men med tiden så har företagen blivit och måste vara ännu mer involverade i det. Så att jag tycker det är väldigt fint att driva framgångsrika, lönsamma bolag. Det skapar skatteintäkter, det säkrar vår framtida välfärd. Men det är klart det ska drivas med en god moral i botten och inte bara för att tjäna pengar. Men jag tycker inte det finns någon motsats till det. Jag har fått offra mycket, ska jag säga, i mitt liv för att nå dit jag har nått. Det är så, ska man nå någonstans i sportlivet eller idrottslivet eller i näringslivet så måste man beredd att uppoffra någonting. Det är jättesvårt för många att få ihop det där. Man vill göra allting, man vill vara fantastisk liksom, kanske i det privata livet och räcka till allt och alla och så samtidigt göra det på jobbet. Det kommer inte funka. Man får göra prioriteringar. Det innebär inte att man måste välja bort helt och hållet, men vissa saker. Jag har till exempel prioriterat under många år bort umgänge. Jag har valt väldigt få kompisar som jag har liksom en nära relation till och valt bort mycket av det. Jag har tyvärr ett långt förhållande, 14 år, med 2 av mina barns mamma som också blev en konsekvens av att vi fick gå isär, för att jag la mycket tid på jobbet och reste mycket och sådär. Så att det har funnits uppoffringar, absolut. När man jobbar så mycket som jag gör så krävs det att man laddar batterierna hela tiden. Och jag är ganska bra på det, får jag säga. Jag har en bra balans. Dels bor jag ju på gården hemma, så jag sköter liksom så mycket jag kan där. Tar på mig liksom jeans och stövlar och går ut och sågar ner träd eller målar något eller bygger någonting eller mockar eller vad det nu kan vara. Det får mig att tänka på annat. Sen är jag ju oerhört idrottslig aktiv, så att jag gör ju jättemycket fysisk idrott. Det kan vara allt från kampsport till att gå till gymmet till att springa, spela golf, tennis.
jaga eller så här. Jag har många olika intressen. Jag gillar att köra bil, jag gillar att köra motorcykel, jag har massa intressen, vänner och resa så där. Jag har hus i Spanien så jag åker dit och så där. Så att jag är aktiv och det får mig, jag är inte den som ligger på sofflocket och vila. Det får andra göra som tycker att det är skönt. Och alla har sitt sätt att koppla av och ladda batterierna. Men jag gör det genom att faktiskt göra andra saker. Då laddar jag på det sättet. Om 6 år kommer jag förhoppningsvis vara med och leda ett ännu mer framgångsrikt Nexer Group. Och finnas i hela Danir-ekosystemet. Jag tycker det är en fantastisk plattform med fantastiska människor och helt oändligt stora möjligheter. Vi kan bara se vad vi har gjort på Nexer på 2 år. Idag är vi 15 länder. När jag började för 8 år sedan så var vi väl i 4 länder. Vi omsatt 1 miljard, nu är det 3,5 miljard. Men om 6 år så kommer det vara ännu större. Jag ska inte säga någon siffra, men för vi är klart vi sätter mål, men vi drivs av att göra skillnad och jobba för en bättre framtid. Och då finns det så mycket kvar att göra, eller typ allt finns kvar att göra. Var vi klara så?